God afton, god afton. Och kvällens orkester heter Carioca. Varsågoda. Upatum, vinha cantando alegremente, cuen, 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 samba, samba, cuen, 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 Fatto un ira, mi smuccicci a cazzo Gioco da cena come canto un ira fatto Ma c'ha gusto il final Quando carra magua Insaiando vocal quen Vinha cantar alegremente, quen, quen, quando uma rir sorridente pediu para entrar também no samba, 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 canto. Costura dobla, pepa, pe, quen, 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 que não desista, desista, se tem, que com a tete carramen, muta bom, muta bem, já. Na beira da lagoa, bora me ensaiar para começar, a chico, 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 no pompa. Ci accatto, non cosa c'era come canto era fatto, ma c'ha gusto il final quando carra una gua, e un sai andiamo a capo. Den här härliga låten hette Upato och det betyder anka. Kunde du gissa varför? Jag tyckte den lät quack, quack, quack. Men det är ju också så att ankor lägger ju faktiskt ägg. Och då kommer man ju osökt att tänka på påsken. Och det är ju så att ägg och påsk har vi ju alltid haft varit väldigt mytomspunnet. Och ni kanske vet det här, jag har faktiskt 3 ägg i fickan. Och ni vet att har man 3 ägg i fickan under högmässan till exempel, då får man övermänskliga, nästan omänskliga krafter. Man kan till exempel lätt genomskåga vilken dam i sällskapet som har varit i Blåkulla. Brukar du göra så? Jag brukar, jag? Ja. Sitta med 3 ägg i högmässan? Jo. Naturligtvis. Ett ägg är ju väldigt vackert i det, eller hur? Vad tänkte du på när du ser ett ägg? Jag tänker nog mest på mat. Herr Säve? Så prosaisk är inte jag, utan jag tänker på den fantastiskt vackra formen det har. Det här påminner om Brancusis skulptur, fast den saknar det där liksom jacket som den har. Ja,
redan. Det är en snygg form. Själv tänker jag väl mest på kolesterol och sånt där. Så det är många sätt att tänka på äggen. Man kan ju säga det att ägget är ju i alla fall ett vitt begrepp, tycker jag. Kan du skilja på ett kokt ägg och ett okokt ägg om du tar det i kylskåpet? Oh, det både Torbjörn och jag är säkert mycket moderna män. Vi vet att om man snurrar ett sånt där så ser det väldigt sekt ut. Men det här snurrar ju lätt. Det här är kokt. Ja. Ja. Mm. Nå, idag ska vi ju då syssla lite grann både med påsk och med mycket andra saker. Och den egentliga rubriken på det här programmet, det var Luther, en man för vår tid, frågetecken. Men vi har liksom reducerat den rubriken lite grann, för vi har kommit på att han är nog ingen man för vår tid. Men vi ska i alla fall prata om honom. Ja, vi kommer in på honom och flera andra stora, starka män lite senare när vi pratar med vår gäst. Ja, och det är ju Torbjörn Säve som kanske en del känner igen, som är ju författare och dramatiker, och han har kallats för mycket han. Malmuddens Majakovski och Storgatans Eddie Konstantin och Norrbottens Norman Mailer och Luleås Astrid Lindgren och men det är mycket, men du sysslar ju med ord, han bygger då meningar av dessa ord, meningar som innehåller saker som vi både kan ha nytta och glädje av här i livet. Och men som framgick av alla de där epiteten du hade, så är det ju som när man pratar med dig som att Luleå är världens centrum. Är det så du tänker? Det har jag nog alltid tänkt. Där jag är, där är världens medelpunkt. Och den känslan måste man ha om man ska ha det här yrket. Så enkelt är det. Många människor säger ju när det gäller Sverige att Stockholm är centrum och vi lever i periferin. Men så har jag aldrig uppfattat det alltså. Menar du alltså att det är någonting för alla människor att försöka tänka så? Att inte acceptera att man lever i periferin? Ja, det tror jag. Varje gång jag kommer hem till Luleå när jag har varit söderut och så landar jag på Kallax och så åker jag över Bergnäsbron med taxi, då brukar jag alltid tänka, vad fan är Brooklyn Bridge mot för Bergnäsbron alltså? Och vad är Mississippi mot för Luleå älv, och vad är Manhattan mot för Malmudden och så vidare, va? Och det är en känsla av hemmahörighet, va? Och att det är någonting märkvärdigt att vara Luleågrabb alltså. Det säger jag utan att skämmas, va? Vi brukar anklagas för att vara så storvulna av oss vi i Luleå, men det är liksom en... Men i alla fall, det här med, kan man säga så att man, det som är botten i varje människa, det är botten också i andra människor. Det är så Ekelöv. Förstår du? Det är Ekelöv. Ja, det är Ekelöv, ja. Men det här förhållningssättet har inte hindrat dig från att skriva en mängd böcker. Några av dem ligger här. Och de är ju inte knutna till Luleå enbart. Nej, just det. Man kan sitta här och förflytta sig till Panamakanalen, till Egypten, som den här mystiken Ivan Ageli. Ryssland, Sovjetunionen, Majakovski, Gorilla i USA har jag för mig. Och den senaste, den här understa, Molza älskaren som kom nyligen, den utspelar sig i Italien under renässansen. Så kan man säga att du har som ett direkt, du har inga mellanled mellan det lokala och det internationella? Nej, inte alls. Inte det alls. Behövs inte något sånt. Nej, nej. Ingen Stockholmssyndrom så att säga. Nej. Men i din lokala värld, så att säga, här i Luleå, här arbetar du också för att få till någon sorts, ja, en spirande kulturell miljö, har jag förstått. Är det inte spirande? Ja. Den finns väl redan, men att förstärka den? Jo, det är ju många som håller på med det. Jag är ju bara en i en rad människor här som har hållit på och försökt få igång det här att bli den stora kulturmetropolen i världen. Ett av de bidrag jag har kommit med var väl åtminstone namnet på Tankarnas trädgård. Det här stället som är, det var jag som döpte det stället. Va? Men det är ungefär en 200 människor som håller på med det. Ja, varför hittar ni på det så att säga? Nej, men det behövs ett ställe där dels fanns det inget antikvariat då riktigt som fungerade i Luleå. Va? Det här är det nordligaste som finns i Sverige. Och sen har vi en längtan efter föredrag i de mest skilda ämnen, va. Och det får man ju här. Och vi har ett nytt konstgalleri på Tankarnas trädgård också. Har du en reportage om det där? Jo, vi ska bege oss dit nu till Tankarnas trädgård i sällskap med reportern Harald Tirén. Vi ska alltså till TT som man säger när man har bråttom här.
Och för övrigt så har det växt upp tankarnas trädgård också i andra städer i Sverige. Walter Ut på tankarnas trädgård i Luleå har bråttom att förbereda utställningen av fotografen Stig T. Carlssons bilder ur boken Sverigeresan. Stig T., Folke Isaksson och Walters bror Arne, som är kulturchef på DN, Dagens Nyheter, ska hålla ett offentligt samtal om den svenska identiteten efter Palme och Bofors nästa dag. Ja, det är alltså Stig som har skickat upp de här uppslagen. Mm. Så den är ju... Men annars har ni haft konstutställningar här med riktiga tavlor, om jag uttrycker det. Med Marie Lustigier. Vad hade du mer här senast när Folke Isaksson var uppe? Var han då var det Sture Meyer som ställde ut här samtidigt. Med sina underliga djur och människor. Ja, just det. Jo, jag tycker tankarnas trädgård är en sån här förverkligad utopi. En dröm i verkligheten där olika konstarter möts, naturligtvis olika människor. Där man kan debattera vilt och samtidigt samlas kring begrundan betraktelse för en uppläsning där nere i källaren i, när det är utställning. Här finns ganska roliga serier här. Man kan liksom göra en lång grej här, en lång berättelse här. Och visst blev man klar med utställningen i tid. Och här har vi den som har tagit utställningsbilderna. Han kom upp till det här arrangemanget som är ett av tankarnas trädgårds många kulturarrangemang. Alla namnen som nu rullar förbi är allihop exempel på tidigare gäster som har varit med i liknande träffar på föreningen. Det på Sverige. Vi får en annan gäst på tisdag redan. Då kommer Gunnar Olander hit. Och visst har man bredd och smak i verksamheten. Därför så ryms också en årlig pepparkakshustävling bland allt allvarsamt och engagerat. Det var en av de saker som vi bestämde oss för, att vi ska ha en bokhandel med kvalitetslitteratur här. Nya och gamla böcker. Ungefär halva vårt sortiment är nytt och halva är antikvariskt. Mm. Sen har vi ju haft någonting som fungerar väldigt väl, och det är en så kallad nattmackan, kabaré nattmackan. Någon slags Luleå-motsvarighet till Blå Tummen i Stockholm. Med lokala förmågor och en och annan hemlig gäst och så. Hallera, hallera, ty det blir aldrig något mer än prat. Hallera, såvida vi inte bildar vår egen stat. Hallera, och tänker själva hur det skulle bli. Hallera, i Norrbottens fria monarki. Hallera, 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 hallera. Hör jag 210? Nej. Okej, den går för 200. Första, andra, tredje. Nu var det ett slag. 200 har du där. För det första. Det var du som drömde klubban i bordet. Ja, vad drömde du den i bordet för? Det är en bokauktion. Det har vi då och då. På fina böcker alltså. Jaha, jag driver upp priserna så högt som möjligt, va. Nu ska vi prata lite grann om dina nya och kommande projekt som vi tycker är lite fantastiskt trevligt att prata om. Vad har du närmast nu på framför dig? Det jag håller på med i år, det är enbart teaterpjäser som jag skriver. Flera stycken på en gång så att säga. Nästa år så har jag inte mindre än 4 premiärer. Och om man tar dem i kronologisk ordning så är det... I februari så har Norrbottens teatern premiär på Storgatans Eddie Konstantin, som är en pjäs som handlar om mig själv, alltså min uppväxt i Luleå när jag var 15-16 år. Men ja, Eddie Konstantin? Ja, alltså det är ju den franska skådisen. Jag fastnade för honom därför att jag hade en tjej då som hette en blondin från Bensbyn som hette Ulla. Och hon sa åt mig en dag,
Hörru du Tobbe, du har samma koppärriga hy som Eddie Konstantin. Och då var jag riktigt glad. Du, så han varit min idol alltså. Och det där skriver jag nu om. Hur man växer upp i Luleå och påverkas väldigt mycket av filmer. Framförallt. Han boxas den här grabben och så är han filmtokig. Så att det är en mycket självbiografisk pjäs. Sen i mars månad nästa år så blir det premiär på Luther. Som är en pjäs där jag gör tomatketchup av Martin Luther. Helt enkelt. Och den går upp i Stockholm. Varför det? Ja, men Luther är ingen kis som jag gillar. Vill du prata lite närmare om? Jo, gärna. Så. Eftersom vi hade annonserat. Meningen var ju att biskopen skulle sitta här, va? Ja, just det. Och ha en konfrontation med mig om Luther. Men han hade inte tid, va? Så att vi tar väl det lite grann. Luther är en... ur min synpunkt vidrig människa på det viset att han är rasist för det första. Han har bland annat, vilket jag tror att många är okunniga om, gett ut en pamflett som heter Von die Juden und ihre Lügen 1542 om judarna och deras lögner. Där han hävdar att digerdöden, syfilisepidemin, rubb och stubb av olyckor beror på dem. Denna bok gavs ut under 1930-talet i Tyskland av Goebbels i miljonupplaga. Det här är någonting som lutheraner inte gärna pratar om. Alltså. Nej, men det är också så att han är en produkt av sin tid. Det är klart att folk... Ja, men han grundlägger precis den typ av rasism som vi sen får i kontinentala Europa. Han säger också om turkarna, till exempel, att jag skulle vilja slå ihjäl 1000 turkar om dagen. Det ger 350,000 om året. Detta sitter nynazister i Bayern på kaféerna och citerar idag alltså. Där har ni Luther som rasist, va? Och därför är jag emot honom. Och din Luther-pjäs, ska du visa allt det här? Ja, alltså? Jag tänker alltså inte förvränga ett enda ord av Luther. Utan jag tänker låta han prata med egna ord. Det är bara det att jag gör ett collage så att det passar så att säga. Så man får en klar bild. Sen har han ju också som är nästan lika grotesk eller kanske mera grotesk är hans syn på kvinnan. Här i bordsamtalen som finns på svenska så har ni alltså fruktansvärda citat som handlar om kvinnorna, va. Det är inte bara att kvinnorna... Han säger, det finns ingen kappa eller klädnad som sämre anstår en kvinna eller jungfru än när hon vill vara klok. Men det är ett väldigt litet citat i sammanhanget. Ta det här istället. Gud har skapat en man och gett honom ett brett bröst, inte breda höfter, för att mannen på det stället ska kunna rymma vishet. Men den plats där orenligheten går ut är liten. Detta är omvänt hos kvinnan. Därför har hon mycket orenlighet och föga vishet. Jag skulle vilja fråga någon kvinnlig präst alltså som tillhör lutheranismen. Hur fasen man kan hålla på den här mannen alltså? Ja, alltså det här kommer säkert att bli rabalder om. Det här är jag helt övertygad om. Ja, men vi ska lite provokativ. Du har bjudit in mig. Absolut. Då blir det så här. Absolut. Och nu ska vi i alla fall göra en annan sak. Vi måste ju få in om det är ett språkkurs också. Även om det alltid har tagit mycket tid. Alltså. Men det här är en mening som passar dig, Torbjörn. Alltså. Den handlar nämligen om ond, bråd, manlig död. Och det, dagens mening det är ett gammalt norrländskt talesätt som visar något av den här uppbyggliga pessimism som vi har i Norrbotten. Och så här låter meningen. Jag tjorvar nog så jag dräper mig, sa han som skulle hänga sig när snöret gick av och han föll ner på pinnharven. I tjorven och så jag dräper mig. Så han som skulle hänga sig. Snöret gick och han föll på pinnharven. Mun tuivin tehtelas nuo ietsän harjatsenta ja olmaiki jäikku ietsäs harjatset. Tälle kun paatti patkani ja kahtsai riiffun ala. Ja rakken nussu ja dräp me, saa han som skulle hänga sig och hatt så förbannat svagt snör att det gick och han föll in i pinnharven. Mie sekkaantui, että kohta kuristuun, sanoi hän, joka oli hirteymässä. Ja rihme katkesi ja hän putosi piikiharviin. Ja poinkan osa jitreipi sen suskyl hansi. Ta piinte tikaa on fylni jopa pinhärven.
Ja, dina två andra projekt, och du hade väl två till, va? Visst, midsommar nästa år så blir det premiär på det största teaterprojekt jag någonsin har hört talas om. Och det är Karl den 12:s sista fälttåg. Där första akten... Ja, den första akten kommer att spelas upp i Dals Ed i Dalsland. Massor av medverkande, ryttare och roddare och allt möjligt. Och sen fraktas publiken över norska gränsen till närheten av Fredrikstens fästning där de sköt kungen sen. Va? Där är andra akten. Det är ett jättestort skådespel alltså. Massor av medverkande. Avverkar man allt det där på en dag? Nej, midsommarafton spelas första akten och sen midsommardagen i Norge sen, dagen efter. Ja, och sen så blir det då förhoppningsvis, om all musik är klar, att min första opera får premiär på hösten. Och det är en opera som heter HP. Det är alltså boxaren Harry Persson, han kallades HP. Och det är en Norrköpingskille som heter Lars-Åke Frankeblom som komponerar musiken till den. Han är inte färdig, jag har skrivit klart librettot, alltså texten, men han sitter nu och komponerar. Jag har lyssnat på det han har hittills gjort och det är fantastiska saker, alltså vilka örhängen. Varenda människa kommer att gå och vissla på dem där, tror jag. Ja, du har då att göra det. Men har du, är det möjligt att på kort tid säga varför du skriver om alla dessa starka, komplicerade, konstiga män, delvis konstiga? Det är bara karlar, alltid. Bara karlar. Du är nog Lewis Clint Eastwood istället. Ja, kanske. Nej, men det är väl inte så egendomligt. Man är ju präglad av detta också med de här manliga idealen och så vidare. Det är ju någonting, jag försöker, tro mig, hela tiden ta fram det kreativa, feminina inom mig. Men jag hamnar alltid i att beskriva manliga machofigurer. Och kanske har det att göra med att jag försöker analysera och kanske avglorifiera dem också. För att det är ju inte meningen att jag tänker glorifiera Karl den 12:e eller Eddie Konstantin eller Luther. Nej, eller Harry Persson heller. Va? Utan det blir mer att jag beskriver det här manliga typ-idealet. Va? Jag tror också att vi ska ta och begrunda dessa tankar och vända oss lite grann till karaoke. Och jag måste säga en sån sak som ni kanske inte vet, men vi vet nu att vi fick ett telefonsamtal till studion bara för ett tag sedan här, där det var tre tjejer som ringde och sa att de hade åkt till Boden i bil, och en var långt framskridet havandeskap, och de fick fel på bilen och lyserna släcktes och de stod helt hjälplösa på Bodenvägen. Då kommer någon förbi och satt in nya lysen och så kunde de åka iväg, och det visade att det är någon i denna ensemble som gjorde detta. Så vem är det? Tommy. Är det Tommy? En applåd. Jag ska bara säga att det stod ett litet sånt här, hon hälsade så här: stort tack för din ridderlighet, Kristina, Karina och Pia. Och du heter Olle Strandberg. Ja. Vart kommer du ifrån? Ja, jag kommer ifrån Luleå. Du kommer från Luleå, du sjunger på portugisiska i Norrbotten. Ja, är det inte att göra det väldigt svårt för sig? Ja, det kan tyckas det kanske, men ja. Ja, men det känns mera riktigt och äkta på något sätt när man gör det, och det... Det är kul alltså. Ja, och det, ni har publik och det... Jo, det har varit... Det började ju somras i och med seglings-VM. Ja. Det skulle då vara bara en spelning eller något sånt. Och då gjorde vi de här låtarna, ett par stycken. Men sen visade det sig att det fanns ett ganska stort intresse för den här musiken. Mm-hmm. Så vi har ju varit runt nu här i Norrbotten lite överallt och spelat. Och spela ska ni få göra nu också. Vad ska ni spela? Ja, nu tänkte vi ta och spela en instrumental låt som heter Brasileirinha. Oh, en choro! Ja! Oh. Thank you.
Det var Rolf Hedberg på Cavaquinho. Och det här är ju brasiliansk musik egentligen, ska man väl säga. Och det steget är väl, kan väl tyckas långt då, från Brasilien till Norrbotten på något sätt. Men det är ju faktiskt så att det är i Norrbotten sådana här sambafestivalerna har börjat bre ut sig. Det håller på överallt nu, tycker jag. Eller hur? Jo, jag sitter och målar ett ägg här, jag ursäktar. Jo, det är mycket sånt där. Och jag menar, jag har väl ingenting emot sambafestivaler. Vi har ju plats för allt möjligt här uppe, men... Var tog alla surströmmingsfestivaler vägen, kan man ju undra. Nu får ni inte prata längre om sambafestivaler, för nu ska vi ut i skogen. I Björn Arvidssons och Göran Emerius serie Naturreportage från hav till tundra så är vi nu framme vid skogen, alltså området mellan odlingslandskapet och fjällen. En gång låg skogen obruten ända från Sibiriens ödevidder i öster till de skandinaviska fjällen i väster. Ett väldigt skogshav, rikt på livsmöjligheter, som havet självt. Det var ett oändligt grönt livsrum med plats för alla, både växter och djur. Så kom människan och gjorde sig en glänta i skogen. Hon lämnade då och då sin glänta för att ta för sig av det som skogen gav. Hon gjorde det i ett slags outtalat samförstånd med alla de andra. Små grå timmerkojor berättar om gångna tiders varsamhet, men också om slit och fattigdom. Men där fanns också en rikedom av annat slag, en skogens ande och själ. Levande och omisskännlig, även rent bokstavligt. Idag är allt annorlunda. En del lämnar spår efter sig i skogen. Spår som går att tyda och artbestämma. Det här är spåren efter vad vi skulle kunna kalla industrimänniskan. Det har blivit längre och längre till skogen, det stora gröna livsrummet med plats för alla. Vi får allt oftare ta bilen till hjälp. Här kommer det att växa upp en helt annan skog en gång, vars värde räknas i skogskubikmeter. Långt där borta ligger skogen. Men vi vet att den kommer inte att göra så länge till. Det gäller för oss att passa på. Det är som att vandra in i ett grönt andaktsrum, vikt åt livet och framtiden.
Här bor fortfarande förtroligheten och omsorgen om alla. Vi känner att vi är inte ensamma. Det är inte mycket av förändring den tål, den sköra nornan. Så länge den står här så vet vi att allt är som det ska. Här har sparvugglan haft sitt livsrum genom åren. Men hur kommer det att bli nästa år? Det har blivit längre och längre till skogen, även för sparvugglan. Lappugglan häckar i det gamla duvhöksboet eftersom den inte kan bygga egna bon. Nu är duvhöken sedan länge borta och skogen stämplad. Vart ska den stora ugglan ta vägen? Det blir längre och längre till skogen. Men vilken rätt har vi gjort om alla fredlösa? Vi känner en ny slags fattigdom och vi vet att vi delar den med många andra. En fattigdom av annat slag än den som en gång fanns i de små grå timmerkojorna. Vad är det vi håller på att göra med vår skog? Med vårt stora gröna livsrum? Och vad har du för förhållande till naturen, Torbjörn? Till naturen? Mm. Nej, det är inte så märkvärdigt. Ibland åker jag upp till Kvikkjokk och sätter mig i en stuga och skriver där. För att få verklig koncentration alltså. Men det är i stort sett allt. Du är inte ute och går in? Nej, inte mycket. Du då? Nej, det blir ju så som stadsbo så har man ju stadsnaturen att titta på. Jo, vi brukar göra såna här små utflykter, alltså små reportage brukar vi göra. Jag och min lilla grabb när vi går till fritids. Så brukar vi räkna alla livsformer vi ser. Jag kommer ihåg en dag i höstas någon gång här. Då såg vi under en, såg fyra maskar, fem höns, en hund och så en busschaufför. Men det blir såna där, det är en slags små naturbetraktelse i alla fall ska man väl säga. Och det också jag jagar fjärilar på Handelsbanken också i Uppsala faktiskt. Nå, vi ska nu presentera och övergå till äggen igen. Här kommer nu ett reportage om äggmålning av såväl lokalt som internationellt snitt. Och de handlar om även helt nya moderna sätt att färga ägg. Ägget är en av de äldsta symboler mänskligheten har för skapelsen, för livskraften, för tänkandet och till och med för det runda universum. Om vi lite mer ytligt håller oss till själva skalet så är det inte bara den absolut finaste förpackning vi känner. Den är också en spännande yta att dekorera. Att måla påskägg är en mycket gammal sed känd över hela Europa och stora delar av Asien. Hos sorberna, en folkminoritet i det nuvarande Östtyskland, har äggmåleriet utvecklats till skön konst. Och traditionen hålls fortfarande vid liv, inte minst de traditionella mönstren. Det här är svenska ägg med en något mer naturalistisk dekor. Och även i vårt land fortlever den här gamla seden. Fråga är, hur länge kommer vi att ha handmålade ägg? För nu är någonting nytt verkligen på gång.
Vid ett av hönserierna utanför Luleå driver man sedan en tid tillbaka ett mycket intressant experiment. Jo, ni ser rätt. En del av hönorna värper färgade ägg. Hönseriägaren Ingemar Hedström ska få berätta. Här har vi nu ägget och man ser ju riktigt de här skarpa kanterna som har blivit runt om här. Och det har att göra med det här fodret, nya fodret som vi har fått. Och för att du nu ska få rött med också i bilden så kan man blanda i lite grann utav det här röda fodret vi har också. Det gör att vi får både ett rött och ett gult ägg. Och det har att göra med hur mycket du blandar i utav det röda för att du inte ska få ett misslyckande i hönans värpning. Så blandar man lite mera utav det röda för att få fram den här röda kontrasten här. Man ser ju, där har vi rött runt om här. Nu börjar det närma sig här. Risken är ju då att man kan få ett litet misslyckat ägg också. Här ser vi nu ett som har, där det har flytit ut färgerna. Fodret har tydligen blivit, att de har fått för mycket gult kanske. Men det är då ett väldigt fint foder. De väldigt tycker om det och det är aptitligt värre. Och värper bra gör de också. Så att det är då ingen verkar inte vara. Men hemligheten med det var inblandning, det har jag då inte klart för mig. Och det verkar som att foderleverantören inte vill yppa någonting heller. En märklighet det här i sanning. Men som sagt, fortfarande är det på experimentstadiet. Ja, det var i sanning märkvärdigt, som jo, reporter Hedlund säger. Är det sant? Jag vet inte. Det kan det inte vara. Du låter bestämd. Det är ett aprilskämt. Du känner till lite om... Ett förtidigt aprilskämt. Jo, men det måste det vara, det tror jag. Så mycket annat som de kan blanda i käket. Ja. För det är klart, jag har ju ätit mycket färgad mat, men jag ser ju ändå ganska naturlig ut. Ja, jo. Jo, det gör du. Jo, men... aprilskämten ska vi ha nästa vecka, egentligen. Ja. Det är i alla fall dags för en litterär debut igen, åtminstone är det en debut i Café Luleå. Dagens A4 är skriven av Paavo Hammar i Luleå. Och berättelsen heter Besöket. Besöket. Plötsligt stod hon bara där. Ingen hade sett henne komma. Inte ens det vanliga pysandet från ytterdörren hade väckt flickorna bakom disken. Syster Berit som stod vid anslagstavlan ryste till som av ett kalldrag. Eva som satt och skrev ut patientkort stannade till mitt i en rörelse, fastfrusen med båda händerna ovanpå skrivmaskinen. Till och med Laila, den vanligtvis så pigga och livliga finskan, bara stirrade i den gamla damens förtrollande ögon. Anton August Ek, sa hon. Laila stirrade oförstående. Anton August Ek, upprepade damen. Då kom syster Berit med klapprande träskor över stengolvet. Herr Ek ligger på femman, fru. Frågan stannade i luften när damen vände sig mot syster Berit. Sara Lind, sa hon. Fröken Lind blir bra, syster. Herr Ek är mycket dålig, fröken Lind. Jag vet det, syster, det är just därför jag har kommit hit. I normala fall skulle syster Berit avrått ett besök med hänvisning till patientens dåliga tillstånd och så vidare. Men syster Berit kände på sig att damens kunskap på något sätt var definitiv och beslutet oåterkalleligt. Den här vägen,
hörde hon sig själv säga. Anton August Ek skulle i dagarna fylla 86 år. Nu verkar det dock som om någon makt bara tänkte bjuda på den sista resan istället. Vägen hade börjat luta upp för sista tiden och just nu var backen ovanligt brant. De ensamma stegen hade blivit kortare och kortare tills han en morgon inte tagit sig upp ur sängen längre. Två dygn utan mat och vatten och med bara minnen från ett långt och ensamt ungkarsliv till sällskap. Då slog brevbäraren larm. Plötsligt fann sig Anton August mellan rena vita lakan mitt i en skog av pysande och tickande maskiner. Om han fortfarande levde, det hade han ingen aning om. Herr Ek har besök. Anton August tittade förvirrad runt i det sterila rummet tills han upptäckte den gamla damen. Sara, viskade han. Sara, så kom det i alla fall då till slut. Nästa dag, när syster Berit kom in, låg Anton August och stirrade upp i taket med ett leende över hela ansiktet. Herr Ek hade dambesök igår, sa hon med retsam ton. Hade jag? Ja visst, fröken Lind. Kommer han inte ihåg henne? Han vände blicken sakta emot henne men stirrade sedan åter upp i taket. Sara Lind hette hon visst. En fin liten dam, retade syster Berit. Efter en stunds tystnad kom svaret. Sara Lind drunknade för 70 år sedan. Vad är det för dumhet du syster tar? Chi per toi senza ne si te mamma c'nai se pazze poema canzar che fa l'udra coisa che now se giamo. Se quadra desmos desmos versos void contras intellecto que na usam coração com expressar. Você abusou e eu parei de me abusou. Mas não é normal, é tá normal. De desamor é tá campona. Sofrendo um que tá no peito, menino. E campone, c'è me amor. Se quadra, desmos, desmos, desmos. Os contras intelecticos. Que não usam coração. Como expressão, vem! Você abusou. E eu falei de que me abusou. Dio partito che mi abusò, Dio partito che mi abusò, chi mi perdoi senza nessun sistema, ma snai sei fatter poema o cantar, che fa l'altra cosa che nasce sciamo, se quadra dismos desmos versos, poi scandro intellectico, che non usa ancora son. Come expressão, você abusou. Tinha palito de me abusou. Tinha palito de me abusou. Tinha palito de me abusou. Me
Wow. Vosé Abusso med Carioca, Norrbottens mest portugisiska grupp. Nu ska jag vilja prata med om något helt annat. Har ni tänkt på en sak, nämligen detta att allting som vi pratar väldigt mycket om nu för tiden, till exempel när vi pratar om vi pratar alltså i media, i TV, i tidningar och överallt, så är det ofta saker som vi pratar om som inte syns. Alltså som ligger under verklighetens yta. Det här kan ju låta egendomligt, men jag ska visa vad jag menar. Till exempel så har vi det raka exemplet, det är ju ubåtarna. Det skrivs ju spaltkilometer om, inte en käft har ju sett dem här, de ligger ju under ytan. Och sen har vi till exempel det stora börsraset som i fjol då. Och massor med människor säger sig ha förlorat ohyggliga mängder pengar. Men är det någon som har sett en endaste krona? Inte en enda. Vi har också Bofors och påstådda mutor och deras ivägsmugglade kanoner. Alla pratar och skriver om detta, men inte en människa har sett vare sig mutor eller kanoner. Vi tar till exempel Becquerellen. Är det någon som har sett en Becquerell? Inte en Becquerell har synts. Samma sak är det med AIDS-basillen. Aldrig sett. Och Eugen Sandberg, han bara försvann. Och vi kan gå vidare hur länge som helst. Vi ser Säpo. Alla pratar och skriver om detta Säpo, vad de har gjort. Men ingen vet vad de har gjort och varför de gjorde det de gjorde eventuellt. Och vi har luftföroreningarna. De syns ju inte alls ut precis som vanligt. Och det är vattenföroreningarna precis på samma sätt. Och ozonen bara försvinner. Och det här är ju nästan extremt. Folk skriver alltså kilometer, nästan milsvis om ett hål som inte alls syns. Och nu är det så att flyktingarna slänger sina pass. Och det hemligstämplas som aldrig förr alltså. Snart syns ju ingenting. Man blir ju rent brydd. Snart ser ni ju inte ens mig, för nu går jag ut ur kameran. Där ser ni. Ingenting. Ja, nu är Skärtorsdagens Café Luleå snart slut. Vi gör ett 4 dagars uppehåll och är tillbaks här igen på tisdag. Och då lite tidigare, nämligen 5:15. På tisdag finns då också en alldeles speciell grupp här i studion. Det är Tores Trio med Nanna Helin som ska vara här och berätta om sina 55 år med dansmusik och kampmusik. Under påskhelgen blir det ju för övrigt sommartid, så i relation till nu så är vi antingen tidigare eller senare, jag vet inte riktigt. Glad påsk, nu blir det karaoke.